Magnet. Kom igjen da! Längre ut i banan, 8 Exide mellan hästar, 7 Fokus Olle. Jo då! 3 Kebuko, 10 Magnesi, 8 Exide längre ut i banan. Det är 3 Kebuko, 10 Magnesi, 8 Exide, 10 Magnesi. Ja, men där satt den ju. Ja, välkomna! Vad gör du, Oskar? Ja, men jag kollade ju på Magnesi här. Hon vann precis lopp på lunchen på Eskilstuna. Det var ju en bra uppladdning inför det här klippet och inför kvällen här fram på när vi ska på trav igen. Ja, men du får berätta lite om Agnesa. Det är den här som ligger dig varmt om hjärtat och äntligen fick hon vinna igen också. Ja, precis. Nej, vi har tävlat många gånger ihop och varit med i flera storlopp. Derbystoet och E3, Breeders Crown för att nämna några och vunnit flera fina segrar. Så att, nej, han har fått vara med och köra mycket och nu fick hon vinna igen efter en tids segertorka, även om man har haft lite småform. Kan det vara din livssuraste seger? Solvalla Emmert i vann, tror jag. Kommer du ihåg det? Ja, det var en förlust. Ja, men det var din tyngsta förlust alltså. Ja, en av dem i alla fall. Det... Vad var det? Var det Ogs? Ja, revanschen. Ogs revanschen var det, precis. Förlorade med nos där. Hon gick en tiondel från svenska rekordet då, tror jag. Helt fruktansvärt bra. Ja, ett jättefint lopp gjorde hon då. Och, nej, det hade varit snyggt att sätta den, men hon har ju vunnit lite andra fina lopp. Ja, det har hon absolut gjort. Och äntligen grattis till Enarsson, Fredrik. Ja, precis. Nu har Radja vann ju för inte så länge sedan och nu vann Magnesia. Han, så fyller han på äger lite, i flytet. Så fyller han på lite underifrån också. Han har ju Ålhols Cassandra också. Precis, jag såg henne träna idag. Hon såg fin ut. Och grattis även skötare Camilla som fyller år idag, dagen till här. Det är kanske också. Magnesia visste om. Hon kanske hade Facebook och hade sett det och ja, tänkte att nu måste jag glädja min skötare. Det är kul att du säger Facebook också. Det är bara där man ser när man fyller år. Ja, men det är ju så det brukar vara. Ja, tyvärr. Kan du och Foto ta och fixa en dubbel till stallet idag? Ja, men det blir inte möjligt. Han gör debut för oss och tränar bra. Gått ett barnjobb för några veckor sedan, 17-1600. Lite lugnt på träningsbalans då och idag blir det ju tävlingsbalans istället. Så att, inte möjligt. Han är väl favorit och det kanske är med rätta också. Det är ett par hästar emot som visat lite form. Det är väl, vi får se lite eftersom vi har bakspår hur det blir kört och sådär. Segerchans 1-10. Oj. Nej, med tanke på att det är debut för oss så han inte har startat på länge, så är han en 7 bara. 7. Han är favorit så ett streck kanske, men kanske inte man slänger sig över spikknappen. Nej, så tycker jag nog. Och så har vi imorgon också, Bergsåker. Det blir ju väldigt spännande. Du får börja med Elvin eller Odin Tabak, du får välja. Ja, Odin ligger ju allra varmast om hjärtat och han har gjort väldigt fina lopp nu när jag har fått chansen på honom på slutet här. Och nej, det blir spännande imorgon. Bra distans med 2-6 tror jag för honom. Det måste vara lite gynnsamt för honom kontra de andra kanske. Jo, men så är det ju. Det är ju, ju längre distans desto mindre spelar ju de här 20 meter extra tillägget som han har. För det skulle jag säga, han står ju lite sämre till än man har gjort. Mm, han står tillägg mot nästan samtliga hästar som man brukar antingen stå samma volt som då Art Jarvald och några andra där och Elvin till exempel från stallet här. Står ju 40 meter före, det är ganska mycket. Storskärmören står också lite bättre på det. Ja, men han stod 40 meter före senast också. Stämmer. Men han fick lite struligt lopp senast och var ändå med Odin in i mål där som precis en längd efter, så att nej, blir det struligt för Odin, då blir det svårt att nå de där bästa där fram. Storskärmören har startat en gång efteråt men trivdes inte på isbanan. Är det de två du är mest rädd för? Ja, det vill jag nog säga. Alfie är ju väldigt bra med rygglopp och speed, en kort speed. Men... Och Alfie går bäst när hon brukar trimmas med varmblod också. Och det har man gjort den här veckan som jag har förstått. Ja, du ser. Nej, ett spännande lopp, men jag är absolut inte, bara för att Månprinsen inte är med så är jag absolut inte övertygad om att vi vinner hur som helst. Nej, och Elvin har ju form som han aldrig haft kan man säga. Ja, det tycker jag. Hela hösten egentligen har han gått jättebra. Nu har det blivit ett par galopper, men kuskarna har tagit på sig dem själva och jag tror att han kommer att gå felfritt och att han kommer att göra ett bra lopp. Han tränar väldigt bra. Vem var bäst chans? Du måste säga en nu. Nej, jag måste inte säga någon. Jörgen var med i V65 direkt. Det går att se på hemsidan också. Där han var. Det fick man se lite från hans klimat där han är just nu. Ja, vart är han då? Kanarieöarna. Ja, det är inte dumt. Jag har aldrig varit där. Han sa något kul citat där också, att de i studion ville se tjejerna som var i bikini runt om, men det fick de inte göra, utan Jörgen är där, det är därför du och jag sitter här nu. Ja, precis. Han
Så ut har det skönt här. Det har han. Lite rastlös kanske. Han är van att hålla igång. Ja, det kan man ju lugnt säga. Det vill han alltid göra. Men där kan han inte riktigt ha det tempot ändå hemma. Ja, så han motionerade mycket i alla fall. Det ja, är, precis. Det bra. Långa promenader. Så du får fortsätta ha det skönt där, Jörgen, så håller vi ställningen. Ja, men båda ska sträckas alltså. Är det så tråkigt så du får? Ja, så enkelt är det. Det ska nog sträckas ett par till i hela loppet. Jag tycker det är svårt lopp. Öppet lopp. Det är väldigt svårt lopp. Engel och attack. Det är bästa spiken på lördag. Ja, säger du det så är det ju så. Det är du som är experten. Det går inte att hitta bättre V75-uppgift. Nej. Så nu vet du det också. Kommer att till spets så bara ja. Jogga händer. Ja, det blir som piller eller loppet. Typ. Jag tror det blir så. Hobby Deliton, det var den som var på V75. Månadens prestation i Team Westholm i december månad har jag utsett honom till. Ja, det lät ju helt klart rimligt tycker jag. Det gillar ju du. Du körde och fick uppleva hela festen. Ja, jag har fått uppleva honom 3 gånger i lopp nu och det har blivit vunnit 3. Så att det känns ju otroligt roligt. Han, det är en riktigt fin häst som vi har stora förhoppningar på framöver. Gjorde ett par, eller ett lite sämre lopp här för någon månad sedan på Mantorp. Men då var hela stallet i en down-period. Ja, exakt. Vi hade en lite sämre fas där en månad och även han var lite loj och trög då, men nu senast hade han helt klart utvecklats mentalt, framförallt kändes det som han var lite mer tävlingshäst och loj var framförallt iväg väldigt fint från start, öppnade 10 första 5 där och nej, med den kvaliteten att han visar startsnabbhet så känns det ju väldigt spännande framöver för styrkan, det har vi ju vetat att han har. Och han slog ju en väldigt bra konkurrent på också. Ja, de har ju höga tankar om Short in Hand, det är Short in Cash tror jag den heter och Peter Puro där har höga tankar om den. Ingefäst fick... trodde du nog på seger? Ja, det lät så även under loppet så att säga att han trodde nog att han skulle lyckas plocka ner oss men han sa efteråt att det var 2 väldigt fina 3-åringar vi hade. Och extra kul också att River Deliton är mamma. Ja, den hade ju Jörgen tidigare. Jag tror aldrig jag träffade på henne. Liten hetsig fransyska. Jag tror gjorde ungefär 20-21 start. Det var 10 bra. Okay, ja. Så det var en väldigt kapabel häst. Jag vet att Jörgen gillar den väldigt skarpt redan när hon tävlade. Det är därför han har lyckats hitta hobby sen som har kommit upp hit från Frankrike. Mm. Ja, det är en häftig häst där i alla fall. Och december månad kanske inte var någon supersuccé för stallet. Men totalt sett 2017, 13,6 miljoner kronor inkört. All time high. Ja, med buller och brak. Ja, det var ju flera, jättemycket ner till fjolårets siffror. Precis. Så att, ja, vad säger vi? Nej, det är jätteroligt. Vi är jättenöjda. Det är hästägare som satsar stenhårt här. Och Jörgen och resten av teamet gör ju ett fantastiskt jobb. Vi har kvalitet på hästarna och de träningsmöjligheterna här är ju fantastiskt bra de också. Så att, ja, det är inte så konstigt att det blir så. Det borde bli så och vi har gjort jobbet här i stallarna så att pengarna har kommit in också. Det känns som att grovjobbet med allting, med anläggningen och allt är gjort så att säga så att det kommer liksom kunna fortsätta så. Ja, rundbanan blev ju klar i fjol. Mm. Och Ungernstallet är klart till exempel. Exakt, och takrakan funkar ju som vi vill. Vi la in nytt material för några år sedan där så att det känns som att flera saker, flera komponenter som har stämt till och det är mer hästar än någonsin i stället nu. Och det är mindre hästar än någonsin som är ute och tävlar. Men det är mer pengar än någonsin att köra om i Travsverige. Pokalåret det här. Ja, det syns i propositionerna. När man, ja, när man slår upp nu så är man inte riktigt van när man slår upp Solvallas tisdag till exempel. 70 000 i varenda lopp ser man liksom. Ja, när man blir imponerad. Även när man tittar på vanliga banor då så att säga. Eskilstuna, Romme för att nämna några runt omkring här. Så ser man att pengarna, det är mer pengar än det brukar vara att köra om och det känns roligt och det kommer bli ännu bättre framöver när treåringsloppen börjar komma igång lite senare på året. Då kommer vi ju se att det är 50 000 eller mer. Det är väl inget treåringslopp som är under 50? Nej. Men det är rätt häftigt. Fina pengar att köra om. Och det kan väl aldrig vara bättre läge än i häst just nu? Nej, så är det ju. Konkurrensen är inte stenhård. Ja, den är stenhård bland tränare och hästar på det viset, va? Men den antalet hästar som är i tävling är ju inte lika många som tidigare. Så att, det gör ju att det delas ut mer pengar till varje häst. Mm. Har du några nyårslöften? Ingenting. Jörgen hade ett. Asså? Det var att han nu ska ta sig kragen, eller alla ska ta sig kragen. Och det ska bli minst, eller ett klipp varje fredag framöver, på något sätt. Ja, kanske inte nyhetsklipp varje gång, men någonting som händer, något
någon videoinspelning i alla fall. Ja, men det låter ju som en utmärkt idé. Det var väl bra nyårslöfte. Då gör vi det bra här idag. Ja, vi sätter tonen för det här. Exakt. Så det blir väl bra. Det tror jag. Det måste, vi är ju kända för att ha en levande hemsida och det måste ju vi leva upp till då såklart. Och det är många som har hört av sig också till Jörgen. Han har varit lite krasslig och inte gjort några inspelningar hur han mår och även följa teamets vård. Ja, nej, de tycker att det är roligt så att, det får vi ju hjälpa oss åt med allihop då. Mm. Ja, jag vet inte om vi hade så mycket mer. Ta lite godis här. Peter Magnusson, kan du säga något fint om honom? Det är ju... Peter Magnusson äger flera hästar i teamet och har gjort med sin familj i... Ja, det är väldigt väl. Han var nog Jörgens nästan första hästägare. Ja, en av dem. Hans mor framförallt. Mm. Ja. Och då bjuder han på... Ibland kommer han med bullar, ibland julskum och lite olika drickor och grejer. Han har bullat upp när han kommer. Ja, mer eller mindre. Var och varannan fredag är det. Och så är det lite luncher ibland då. Ja, nej, det är fantastiskt. Han ger energi till teamet och han... har ju även haft en hel del fina hästar genom åren, Carambol P och Time Machine bland annat. Och så kör han lite hästar också. Ja, men jag har kört tre turer de fredagar han är här. Jag måste säga han gillar att köra sin egna där. Ja. Boynton. Han gillar Boynton mer stark, säger han. Ja, han gillar hästar som är pigga men som ändå är snälla. Ja. Det skulle man kunna säga. Det är rätt skönt att ha sådana på upploppet framförallt. Mm. Så Peter får vi tacka för fika att han kommer man inte ofta. Ja, och den hjälp och den trevliga man han är. Mm, mm. Mycket, nej, mycket bra för teamet att det är så och det är vi tacksamma för. Travbibliotek. Ja. Det var länge sedan jag skulle fick ta ut en bok som du kan tipsa om. Man får komma hit om man vill låna lite böcker. Det finns ett hyfsat urval här i alla fall om man är sugen på att läsa lite travlitteratur. Så det finns bara komma hit och låna. Och nu ska Oskar plocka fram en av sina egna personliga favoriter när han har suttit här på kvällen och läst. Sören Nordins bok, alltså det är ju otroligt, en sån man som... Du kan hålla den på kameran. Mitt liv i sulken. Där kan man ju få läsa om både det ena och det andra. Det finns en hel del anekdoter här och... Tror du att du någon gång kommer göra en egen biografi? Är det ens namn? Nej, det tror jag faktiskt inte. Du kanske gör det för dig själv. Men vi får väl se. Det är inget jag har funderat på. Jörgen kanske gör det. Mitt liv i biken. Ja, det är ju så det heter nu för tiden. Det var ingen bajka på den tiden. Så vad gör ni i en biografi? Han har ju sagt det ska stå i min biografi när jag blir äldre och sådär. Den kommer bli jävligt tjock på den här svenska. Han har en del att berätta i alla fall. Vem var bäst svensk då? Oden eller Elvin? Nej, det slutar på av de förnamnen så att säga. Så slutar det i alla fall på IN. Trevlig helg på er.